Det här kommer ju släppas någon gång i oktober nästa år. Jo, så god jul då. God jul nästa år. Gott nytt år på. God jul 2016. Gott nytt 2016. Men vi kan säga alla kö. Ja, kan vi ha det med och skicka ut en julläsning. Ja. Vad ska vi säga? Vad ska vi säga? Ska vi säga god jul och gott nytt år? Det är så. Ska vi sjunga då? Ska vi sjunga då? Åh oh, gud, nej. Men det kommer inte ha kvart. Ska ni sjunga här inne? Vi säger bara god jul. Yeah, wish you a merry Christmas. Oh, it's beginning to look a lot like fish. Men... eller så struntar vi. Vi säger bara god jul. Ja. Ja. Och nu har jag sagt 1, 2, 3 och så säger vi god jul. Ja. Ja. På 3 eller efter? Nej, efter 3. Sluta med! Efter 3. You bastard! Ska vi säga gott nytt år också? Okay. Nej, gör det om du vill! Ja, vi säger det. God jul och gott nytt år. Ja. Önskar vi. Efter 3. Nej, håll käften! Nu säger vi. 1, 2, 3. God jul och gott nytt år!